Det var en gång en flicka som hette Maria. Hon bodde i en liten stad som hette Nasaret och hon skulle snart gifta sig med Josef. Hon var ganska nervös för det, med bröllop och allt, även om hon också längtade. Men en dag hände någonting som skulle förändra Marias liv för alltid. Plötsligt svepte en stark vind in framför henne och en röst hördes från himlen. Trots att hon aldrig hade sett något liknande förut så visste hon direkt att det var en ängel. Ängeln som hette Gabriel sa: "Maria, var inte rädd. Gud är med dig." Och så berättade ängeln att Maria skulle få ett barn. "Barnet du ska föda är Guds son." Lika snabbt som ängeln hade dykt upp så var den borta igen. Bara vindens prasslande i träden hördes. Maria kunde knappt andas. Hur skulle det gå till? Skulle hon föda Guds son? Vad skulle Josef säga och vad skulle alla andra säga? Maria var livrädd. Ändå så hade hon sagt till ängeln att "jag vill göra som Gud vill och det får bli som du har sagt." När Josef fick veta att Maria var med barn så ville han ställa in bröllopet. Det var ju inte hans barn. Han var både arg, ledsen och besviken. Men den natten visade sig ängeln Gabriel också för Josef. I en dröm sa ängeln: "Josef, var inte rädd för att gifta dig med Maria. Barnet som hon väntar är Guds son. Det är Gud som är pappa och du ska ge barnet namnet Jesus." Josef gjorde som ängeln hade sagt och gifte sig med Maria. Kejsaren, den som regerade i landet, hade bestämt att alla skulle gå till sin hemstad för att skattskriva sig. Alla var tvungna att göra det, gamla som unga. Kejsaren ville nämligen veta hur många som bodde i landet. Så trots att Maria var gravid och skulle få barn när som helst så gick Josef och Maria ända till Betlehem, som var Josefs hemstad. Överallt var det människor. Alla värdshus och hotell var fulla och det fanns ingenstans där de kunde bo. Medan de knackade på dörr efter dörr så var tiden inne för Maria att föda. Och så kom det sig att Guds son fick födas i en krubba i ett litet stall.